vi börja skjuta långt ifrån. Och väggen ska vi skjuta på. Där satt den. Satt som en riktig prick. Okej, en volleyskott. Nu ska den vara volleyskott. Kolla, kolla bollen. Euro 2016. En mesa kleta ska jag göra nu. Mesa kleta! Nej. Det misslyckas det. Men nu ska jag köra så här. Nu ska jag köra med den här bollen. Vi ska köra kicka. Första kicket. Jävla skit som hoppet. Jag ska göra fem gånger. Det har jag gjort en gång. Och så, oh my god! Vänta, det är om. Äckligen, tre! Nytt rekord. Två till. Nej, fyra! Och en sista. Eller minst. Oj. Okej. Nu ska jag kicka och göra en bicicleta. Alltså det är svårt. Lite kick. Nu gör jag en bicicleta. Det var slutet! Hejdå!